Stanna. Du ska inte göra det här själv. Ligg. Tror jag behöver gå där. Första gången ska jag nog göra det. Gör det och belöna själva framförbytet en gång, ja. Precis som de andra. Precis. Känner jag att det sitter så kan jag ju testa. Och sen belönar du så. Ines! Ines! Sitt! Kör! Oj, oj, oj! Kom! Ja, jag tänkte ändå ut med armen. Ja, men du drog ner den väldigt fort. Ja, jag gjorde det. Ines! Sitt! Stanna! Kör! Bra! Jättesnyggt! Nu är det med! En del av det som vi ska koncentrera oss. Sitt lugn, vägrarna. Jag tycker med det är taskigt. Vad är det? Hon vände och kollade vad som hade hänt i sin matte. Ines! Vad är det där? Ines! Ja! Ja! Kunde du sprungit med och belönat i det, men alltså, ja, det var perfekt. Kör! Ines! Fram! Ines! Fram! Lena som körde. Ines! Ines! Fram! Hej! Kom! Kör! Fram! Ines!
Stanna. Kör! Ines! Fram! Ines! Hallå Ines! Hallå! Ja, det var snyggt. Vad bra. Stanna. Stanna. Kör! Men vi lärde oss nu att hon har en tunnel. Oj. Jag tror jag ska belöna min framsignal en gång. Jag ska bara belöna framsignalen där genom att stå så en gång. Ja. Den har jag inte kört innan så det kan vara bra att belöna en gång. Bara stanna. Stanna kvar. Kör! Bra! Börja inte med något annat förrän ner och fokus. Ja! Är du med? Bra! Nu kör vi då. Är du med? Är du med? Bra! Stanna! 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 Kör! Det blir inte rätt. Nej då. Ines! Då ska jag berätta hur du fel. Ja, det kände jag. Det kändes som att det var fel. Ja, det var. Stanna kvar. Stanna kvar. Kör! Ines! Ja. Det är jag som glömde byta där. Men det blev första halvan rätt okej, va? Ja, absolut. Kör! Jag tycker inte tunneln i sig är så självbelönande. Jätte. Så. I vanliga fall så är det som gör mig så irriterad nu. Så i vanliga fall så är det tunnlarna som är roliga. Va? Ja, nu blir det Drog du där? Belöna, belöna. Hon gjorde helt rätt. Du kör en raksträcka bara.
Charlie, ät inte upp den. Kör! Får ju inget roligt. Fram! Tunnel! Tunnel! Bra, Ida! Bra! Jag skulle vilja testa en gång när du säger fram istället för tunnel. När du säger tunnel så snurrar hon varenda gång. Ja. Jag vill bara att du säger fram. Det är bra. Hur ser det ut här nu då? Det ser fint ut. En sista gång. Loss. Kom. Kom. Sitt. Är du med? Stanna. Stanna. Kör! Ines! Ja, det är bra. Jobba på. Ska vi lite trötta? Vi hjälper vi henne en gång. Ja, jag ska köra här. Nej. Jag vet inte om det är rätt till höger sida som gör att hon är sämre på höger sida. Eller om det är tunnel. Jag vill köra en gång bara rakt fram nu. Fram! Vad skulle du säga fram också? Fram! Ines! Ines! Fram! Jag fattar verkligen ingenting nu. Och det är för att du äter. Ines! Ja, okej. Vilket ska du... Ska jag ta det henne nu? Sätt henne en gång och så står du här. Säger du kör. Ja. Stanna. Du hjälper lite till. Bra. Kör! Starten är så fin. Hon gör precis det. Ja, jag visar snett. Var blir den vadet? Jag är på väg in. Samma övning som vi gör med armen där. Du vet att hunden ska kunna ta det självständigt fast den är backa. Det är inte samma övning här som vi gör. Och hon behöver inte på den kunden. Ines! Ja, absolut. Men kan jag få köra starten typ i lön? Stanna. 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 Hon har nog dragit ner rullgardinen rätt mycket nu tror jag. Och Matte är lite trött också. Gör någonting så ni verkligen lyckas nu. Stanna. Ines. Ines. Nu fastnar för att han håller på att tugga på sin bok. Det brukar vara godis i sådana, sa hon. Nu har Charlie slitit i stycken. Är du med? Bra. Stanna. Ines. Alltså, kan du bara ta ifrån honom när jag är jättelite?